I januari 2013 meddelade David Cameron att han tänkte låta britterna folkomrösta om landet skulle vara kvar i EU ifall hans konservativa parti vann nästa val. It is time for the British people to have their say. It is time for us to settle this question about Britain and Europe. Folkomröstningen planerades till följande sommar. Cameron förhandlade fram förslag på nya villkor för Storbritannien inom EU med bland annat mer självbestämmande. Men det räckte inte. Bara några timmar efter att resultatet stod klart meddelade Cameron att han avgår som premiärminister och Toryledare. Efterträdare blev Theresa May som de senaste 6 åren varit inrikesminister i Camerons regering. Efter 44 år tillsammans överlämnade Storbritanniens EU-ambassadör Tim Barrow landets formella utträdesansökan till Europeiska rådets ordförande Donald Tusk. Nu kan skilsmässoförhandlingarna börja. What can I add to this? We already miss you. Thank you and goodbye. Ja, Ulf, vad händer nu och vad händer med Brexit? Ja, det ser ut att den här nyvalskampanjen kan utvecklas till en ny Brexit-folkomröstning. En andra omröstning om Brexit. Liberaldemokraterna har öppet sagt att de tänker sikta på att göra det här valkampanjen till en andra folkomröstning. Och så att det föder ju ny osäkerhet om vart England är på väg och vad som ska hända med Brexit. Dessutom så ska det vara val i Frankrike snart, det ska vara val i Tyskland och så kommer det här brittiska nyvalet. Och det gör ju att hela den här processen, hela tidtabellen för Brexit-förhandlingarna riskerar att skjutas upp, att förlängas, och då en ny period av osäkerhet, förstärkt osäkerhet inom Europeiska unionen. Tack för den rapporten från London ikväll.